Nej, men han valde att citera mig på ett felaktigt sätt och jag påpekade det och då hävdade han att han hade rätt, men sen spolade han ändå frågan. Men han påstod att jag hade sagt att någonting om muslimer och det har jag inte. Däremot så har jag sagt att det svenska samhällets anpassning till muslimska sedvänjor, till muslimska värderingar, det är ett stort problem i det svenska samhället. Det hävdar jag fortfarande att det är. Det såg vi ju under de här korankravallerna i våras till exempel, att det finns den typen av strömningar i Sverige som har växt sig starka, och det är ett problem. Vad exakt var det hans formulering som var fel? Ja, han citerade mig felaktigt. Jag har inte skrivit så som han sa, så minns inte jag exakt vad han sa och jag tänker inte citera honom fel. Men det han sa, det är inte vad jag har skrivit i alla fall. Han beskrev ju hur du hade skrivit att muslimer var det största hotet mot Sverige. Ja, just det. Så var det ju. Det var ju Aftonbladet som satte den rubriken. Men den rubriken finns inte i texten och jag har inte sagt så. Utan jag resonerar kring muslimsk framväxt i Sverige och muslimskt inflytande och muslimska värderingar i Sverige som jag menar kan bli ett väldigt stort problem och redan är det. I övrigt, vad tänker du om den artikeln idag? Tycker du fortfarande att den är bra? Ja, om man läser den idag så har ju väldigt mycket av det som jag tog upp där, det har ju hänt eller är på väg att hända. Så vi har ju en muslimsk minoritet i Sverige som har växt ytterligare. Vi såg under korankravallerna att det finns strömningar inom den minoriteten som är antidemokratiska, som är beredda att ta till våld mot både samhället och polisen och mot andra människor som man tycker har felaktiga åsikter. Det är ju ett typiskt problem. Jag brukar säga att om man tar hit Mellanöstern så blir Sverige mer som Mellanöstern, och det är ju lite det som håller på att hända nu tyvärr.